Hej och välkomna tillbaka till veckans handanalys. Den här veckan klev vi in på klassiskt territorium. Det är dags för mörk poker SM här. 19.00 på fredag går av stapeln. Och det här är ju ett spel som jag vet att många spelar sedan barnsben. Och för att påminna lite om så är det ett spel om att få 5 kort på handen. Det är ett byte. Och däremellan så är det satsningsrunda innan bytet, satsningsrunda efter bytet och sen visar man sin hand. Och jag tänkte komma med 3 tips här, och det första tipset är att när du har ett par i handen, byt de andra 3 korten. För som ni ser här i min oddstabell som jag skapat, så är det alltså 28% chans att man förbättrar till 2 par, triss, kåk eller fyrtal om du byter 3 kort. Byter du däremot 2 kort och sparar ditt sidokort, då är det bara 26% chans att förbättra sig. Och jag vet att många blir sugna. Man har ett par i 10 i handen och ett S, sparar S. Så kanske kan dra in ett S och få ett högt 2-par. Men det är alltså ett litet misstag i det här fallet. Ett annat misstag en del gör är att när man får triss på handen så byter man de 2 sidokorten. Och då avslöjar man ju mer eller mindre att man har triss på hand. Så då är det bättre att bara byta ett kort, för då kan man istället ta färgdrag, stegdrag eller 2-par och bli mer svårläst. Och kollar man oddsen här för att dra in färg och stege, så är det 19%, 17% och sen hålstege 9%. Och det är ju en bra tabell att ha framför sig om man inte har spelat mörk poker på länge, så att man har lite koll på vad man faktiskt har för procentuell chans att träffa sina drag och så vidare. Så den här rekommenderar att ni tar en liten print på och sparar till eventet, så blir ni snäppet vassare. Ett sista tips då. Vilka händer ska man spela från olika positioner? Det här SM-eventet är ju femhandat. Man har alltså 5 personer på varje bord. Och sitter man på knappen till exempel då, så skulle jag rekommendera att man spelar par i 9 kanske, eller bättre. Om man är först in och raisa. Sen givetvis om man är lite tajtare blind så kan man ju spela lite sämre par där. Men sitter man istället i första position så rekommenderar jag väl kanske att man spelar knektar eller bättre när man ska raisa. Och givetvis så vill man ju spela de här färgdragen och stegdragen aggressivt också för att bli lite mer svårläst. Det är väl allt från tipshörnan här. Vi kommer streama på twitch.tv/thegamblingcabin som vanligt. Det är både fredag och lördag. Vi ska spela mörk poker och vi ska spela PLO på lördagen. Så kika in där, så bärgar vi SM-gulden tillsammans här. Ha det gött, syns vi nästa vecka. Tja!